Vilket egendomligt sätt att ta emot sina gäster. Hon skickar bud och ber mig titta in på hemväg från ridlektionen och så låter de mig vänta på det här viset. Madame de Montreuil är säkert alldeles ifrån sig av bekymmer över sin svärson. Så baronessan menar att Madame de Montreuil fortfarande är upprörd? Jag kan inte tänka mig att tiden på minsta sätt har läkt hennes sår. Men jag har inte träffat Madame de Montreuil sedan det där hände. Det där. Alltid och överallt slätar vi över genom att säga det där. Utbyta blickar, le menande. Men ni är väl också ganska väl informerad, madame? Jag vet ingenting. Alphonse och jag är barndomsvänner. Jag nöjer mig med att minnas honom som barn med hans ljuvliga, ljusa hår. Som ni behagar, madame. För egen del ska jag avslöja de exakta och detaljerade upplysningar jag med alla till budstående medel har samlat under mina efterforskningar. För 3 månader sedan, den 27 juni, reste Donatien Alphonse François, Marquis de Sade, till Marseille med sin betjänt Latour. Där lät han en morgon samla 4 unga kvinnor i ett rum på 4:e våningen i ett hus som tillhörde en viss Mariette Borrelli. Alla 4 var givetvis horsår. Han gick in i rummet där de 4 kvinnorna väntade, tog upp en handfull guldmynt i fickan och sa att han först skulle ligga med den av flickorna som kunde gissa hur många mynt han hade i handen. Marianne avgick med segern. Han skickade ut de andra kvinnorna, men lät betjänten stanna. Sedan befallde han paret att lägga sig på sängen. Piskade flickan med ena handen och ägade upp betjänten med den andra. Nåväl, under hela akten kallade Alphonse betjänten herr Marquis, som om han själv hade varit tjänaren, och fick den andra att kalla sin herre Latour. Därefter skickade han ut betjänten. Tog fram en guldinfattad dosa av kristall med anismakande pastiller och sa åt flickan att ta för sig. Det skulle vara ett vederdrivande medel. I själva verket var det ett afrodisiakum gjort av torkad sandgigare och spansk fluga. Det känner du väl till? Ja, god Gud, hur skulle jag Du kunna... borde faktiskt pröva det någon gång. Marianne åt 7, 8 av de där pastillerna. När hon hade ätit upp dem tog markisen och... Vad gjorde Alphonse? Ja, han lovade att ge henne Louis d'Or om hon lät dem göra en viss sak. En viss sak? Ja, den där saken ni lär vara så förtjust i. När morgonsolen framifrån belyser en Venusstaty som står i en park letar sig det bländande ljuset till och med in i ett sköte av snövit marmor. Men när solen halva dagen har vandrat trädgården runt och går ner bakom skogen, vilken del av Venus tror ni strålarna genomtränger då? Men gode Gud, någonting sånt kan ju bara en djävul göra. Därefter tog Alphonse fram ett blodfläckat gissel med höllingar. Det såg ut att ha använts många gånger förut. Först fick hon klä av sig och knäböja vid fotänden av sängen.
Sedan han hudflängt henne befallde han henne att göra samma sak med honom själv. Medan kvinnan slog karvade Alfons med kniv in antalet slag i spiselkransen. Siffrorna var 215, 179, 225, 240 eller sammanlagt 859 slag. Han har alltid varit fängslad av siffror. Därför att siffror är den där riktigt ovedersägliga. Ökar man antalet siffror till det ofattbara blir själva lasten ett mirakel. Akta er, madame. Ni kan också hamna i helvetet. Tack för er varning. Efter Mariette kom turen till Ros. Återigen gisslet, återigen betjänten, återigen en ny kombination som ett korspel. Därnäst kallades Marianette in. Återigen gisslet, återigen betjänten. Under gråt och skrik avslutade således morgonens förrättning. Marquis de Sade gav kvinnorna 6 guldmyntvar och skickade bort dem. Så var det äntligen slut. De drog ner jalusierna för fönstren som vette mot havet och försjönk i en slummer lika djup och ostörd som ett barns. En oskuldsfull, drömlös sömn. Det var som om han hade begravts i sanden på en strand där allt vrakgods spolats bort. Där snäckorna malt sönder till stoft. Havstången torkat och den döda fisken förvandlats till ett rö. Nästa morgon i Hanegället lämnade han Marseille i en vagn förspänd med 3 hästar och for i spårsträck hem till Lacoste. Självfallet hade han ingen aning om att flickorna 2 dagar senare skulle avge vittnesmål inför allmänna åklagaren. Jag beklagar att deras nåder har fått vänta. Madame de Montreuil kommer på ögonblicket. Charlotte, inte behöver du springa din väg. Du tjänade ju hos mig innan du tog till flykten och lät städsla det här huset. Du är ju väl insatt i allt som rör mitt privatliv. Du vet också vad som viskas bakom min rygg. Att jag påstås vara en demon av kött och blod. Att jag har skördat allt ogräs som växer på kärlekens ö. Det är oförlåtligt att jag har låtit er vänta så länge. Grevinnan de Saint-Fond. Baronessan de Simian. Så oerhört älskvärt. Madame de Montreuil, berätta vad ni vill för oss utan förbehåll. Det kanske kan vara till tröst för er att ha någon som lyssnar. Vi kommer inte att säga ett ord till någon. Så vänligt av er att säga så. Det här kanske inte är rätta tillfället att yppa det. Men när min dotter gifte sig med Alfons så satte jag verkligen värde på hans karaktär. Han kunde för all del verka en aning lättsinnig, men han var en spirituell, charmerande man och han var uppenbarligen kär i min dotter. Ja, och så var det ju så lyckligt att er familj genom deras förbindelse blev släkt med det bourbonska kungahuset. Min svärson visade sig den första tiden från sin älskvärdaste sida. Medan de nygifta tillbragte sin smekmånad på slottet de Chauffour så skrev Alfons små teaterstycken där han gav roller både åt min dotter och mig. När Alfons var liten var han verkligen en älsklig pojke. Jag minns när vi lekte i Rosengården och jag stack mig på en törntagg och började gråta. Då drog han inte bara försiktigt ut taggen utan sög också såret rent. Han hade redan då fått smak för blod. Vi talar som om Alfons vore någon sorts vampyr. Vampyrer kan säkert vara älskliga. Mina damer, vad man än säger om Alfons idag så finns det ingenting som till det bättre kan påverka bedömningen av hans karaktär. Samtidigt som de trevliga teaterföreställningarna ägde rum så reste Alfons ideligen till Paris under förevändning av viktiga affärer. Och när han bara 5 månader efter bröllopet plötsligt kastades i fängelse i Vincennes fick jag veta sanningen. Det kom som en fruktansvärd överraskning. Under de 9 år som gått så har jag kämpat en hopplös kamp för att skydda släkten de Sads namn och min dotters heder.
René har fram till idag vägrat att låta sig krossas av det som hänt. Men den här gången, och jag vet att det är hopplöst, ändå måste jag för min dotters skull, enbart för min dotters skull, göra något för att rädda Alphonse. Men idag, Alphonse är sjuk. Madame de Montreuil, hur ska en patient kunna övertygas om att han måste botas från en så angenäm sjukdom? Den mest påfallande egenskapen hos markisens sjukdom är ju att den är angenäm. Hur vidrig den än ter sig för en utomstående är det faktiskt en sjukdom med doft av rosor. Madame de Montreuil, eftersom jag anses vara en auktoritet i fråga om omoral, ber jag lyssna noga till vad jag har att säga. Lastbarheten är ett alldeles eget område där ingenting saknas. Där finns både herdekojor och väderkvarnar, både bäckar och insjöar. Men hela landskapet är inte lika rofyllt. Det finns också ödemarker och dalar som ångar svavelrök, skogar med rovdjur, uttorkade källor. Kan jag fortsätta? Denna vidsträckta domän har utformats av Gud. Hur underliga fenomen som än kan påträffas där har ingenting kommit in utifrån. Barnet, jag talar av egen erfarenhet, tar emot en kikare det har fått av sina föräldrar och av samhället och ser i den från fel ände. Men en kikare som pliktskyldigt används på det sätt moral och konvention föreskriver visar ju endast gräsmattans och blommornas litenhet omkring hemmet. Barnet känner sig ju tryggt. Slår sig till ro med sitt lilla beskedliga områdes skönhet. Du börjar till och med att hoppas att vi i vuxen ålder kunna utöka gräsmattan och plantera fler blommor. Men en dag, madame, inträffar något som drabbar utan ringaste förvarning eller förebud. Den punkten kommer när man upptäcker att kikaren har varit felvänd. I det ögonblicket urskiljer man plötsligt sånt man aldrig har sett förut. Svavelelden som lågar i avlägsna dalar. Rovdjuren i vildmarken med blottade huggtänder. Man vet att ens värld är oändlig och rymmer allt. Tyvärr förstår jag inte vad grevinnan talar om. Jag har fortsatt att kämpa. Rusat en åt öster, en åt väster och ändå inte begripit någonting. Det enda jag har förstått mig på har varit heder och ära. Som ni vet har mina ansträngningar varit fåfänga. Överrätten i Provence dömde Alphonse till döden genom halshuggning. Som den anklagade var frånvarande, hans vistelseort okänd, brändes hans porträtt på bål. Fast jag själv var här i Paris så kunde jag se lågorna slicka det vänliga leendet och det ljusa håret på min svärsons porträtt medan pöbeln jublade. Det kanske var första glimten av helvetets eld i vår värld. Mössorna måste ha skrenat. Mera ved på bålet. Låt det brinna. Och elden var bara den avund man kände över all den lastbarhet man själv inte var i stånd till. Mera ved på bålet. Vad skulle vi göra om rop och skrän nådde ända hit? Det lär ha funnits sådana i pöbeln som ropade min dotters namn. Till och med mitt namn. Mera ved på bålet. Det måste ha varit en renande eld. När markisens porträtt brändes sonades också hans synd. Mera ved på bålet. Lågornas briskslag träffade obarmhärtigt hans bleka kinder och hans ljusa hår. 215. 179. Jag är övertygad om att porträttet log. Madame Simian,
Tänk er in i min situation. Jag är ensam, jag har ingen att vända mig till. Alla mina planer har slagit slint. Min röst är hes av alla de klagoskrik jag har riktat mot Gud. Ni måste fatta mod, Madame de Montreuil. Redan imorgon bitti ska jag avlägga visit hos kardinal Philippe, som lyckligtvis är i Paris just nu, och be honom utverka absolution hos Vatikanen. Inte för att jag vill tävla med Madame de Simian i ädelmod. Och inte för att jag brukar vinnlägga mig om rättvisa, heder eller dygd. Ändå ska jag göra vad jag kan för att infria era förhoppningar. Jag är inte för er skull, madame. Men för Marquis de Sades. Med en kurtisans konstfärdighet ska jag lirka med den ståndaktige kansler Maupeou tills han undanröjer överrättens domslut. Ja, det är väl därför ni har bjudit hit mig idag. För att förmå mig att utnyttja min kropp. Madame de Saint-Fond, något sådant skulle jag aldrig... Ni behöver inte förställa er. Att betjäna sig av lasten för att främja ett dygdigt syfte, det är en respektabel handling. Jag kan alltså räkna med er hjälp? Ja, ni kan räkna med min hjälp, madame. Jag hade varit beredd att bönfalla er på mina knän. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka. Jag försäkrar, madame, att jag inte önskar bli avtackad. Ursäkta, madame. Ja, vad är det? Men, jo, Tala ut. Här i huset finns inte längre något att hålla hemligt. jag förstår, madame. Ut med språket då. Marquisina de Sade är här. Min dotter. Vad har fört henne hit från Lacoste? Utan ett ord i förväg? För all del. Be henne stiga in. Ja, madame. René. Mor, välkommen René. Jag har längtat efter dig. Och jag ville så gärna få träffa min mor att jag inte stod ut längre utan packade och reste. Det har regnat varenda dag på Lacoste. Så fort jag visade mig utanför slottet hälsades jag av bybornas blänganden och förstulna viskningar. Hemma var jag ensam från morgon till kväll. Om natten flämtade fackelskenet över de väldiga väggarna. Fladdermössen flög omkring och ugglorna skrek. Jag har kommit till Paris därför att jag längtade efter att få träffa min mor. Om så bara en liten stund och få tala i förtroende. Om så bara några ord. Jag förstår fullkomligt René. Det var snällt av dig att komma. Det är inte bara du som har varit ensam. Jag har suttit där molalena. Oroat mig för min stackars dotter så att jag nästan har missförståndet. Jag skulle väl presentera dig. Det är nog första gången du träffar grevinnan de Saint-Fond. Min dotter, Marquisina de Sade. Och Madame de Simian, det var verkligen länge sedan. René, jag vet att du har haft det svårt. Damerna här har lovat hjälpa oss. 2 sådana vänner på vår sida betyder lika mycket som om vi hade en 1000-hövdad skara bakom oss. Tackar dem du också? René? Jag tackar allra ödmjukast. Det är bara ett nöje att vara till hjälp. Jag tar itu med saken redan imorgon bitti. Nu är det väl på tiden att vi Jag vet går. det verkligen. Jag ber att få tacka för idag. Vårt öde ligger i era händer. Jag tackar ödmjukt för vad ni kan göra för oss. Innan vi går vill jag fråga Marquisina de Sade om något. Det är kanske inte riktigt passande att ställa en sån fråga vid ett första sammanträffande, men jag kan inte låta bli eftersom jag har den läggningen. Vad gäller saken? I fråga om markisen har vi fått veta åtskilligt av er mor. Själv har jag dessutom samlat mer exakta uppgifter än vad gängse skvallret tillhandahåller. Om ni ursäktar att jag säger det, så går ni och er familj omkring berövade all skyddande förklädnad. Jag tror alltså inte att någon fråga kan förvåna er. Det är sant. Då är ni kanske villiga att besvara även sådana frågor som i formella sammanhang skulle anses indiskreta. Har jag rätt? Naturligtvis. Jag är övertygad om att Marquis de Sade är en människa som inte kan uttrycka ömhet och tillgivenhet annat än indirekt. Genom den grymhet som är inverterad ömhet. Hur tillämpas den i ert fall? Förlåt. Nu räcker det, Madame de Saint-Fond. Jag menar, hur behandlar han er? Om jag svarar att han är öm och hänsynsfull så tror ni säkert att jag syftar på min mans grymhet. Och svarar jag att han är brutal, Så skarpsinnig ni är. därför svarar jag så här. Han är min make.
Han älskar mig som en äkta man älskar sin hustru. Även om ni finge se oss tillsammans i sängen så funnes ingenting jag behövde skämmas över. Det är alltså så märkligt. Ett så förfinat äkta par har kanske inte ens behov av ömhet. Nej, och inte av grymhet heller. Nu måste vi verkligen gå. Och förlåt om vi har stört. Jag är verkligen tacksam för ert besök. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka. En sån orm! Och den kvinnan måste jag be om en ynnest. Det där skötte du med den äran. Det var verkligen ett värdigt svar. Jag var naturligtvis beredd på någonting obehagligt. Så vitt jag förstår kommer de där båda damerna att hjälpa oss att få Alfons fri. De har i alla fall lovat. Stackars Alfons. Det var värt att komma till Paris bara för att få höra en så välkommen nyhet. Jag tyckte du sa att du reste till Paris bara för att få träffa mig. Apropå Alfons, var befinner han sig nu? Det undrar jag med. Vet du verkligen inte det? Reste han utan att tala om ens för sin hustru att han ämnade sig? Hade jag fått veta det hade jag haft svårt att spela okunnig när folk frågade mig. För hans säkerhet skulle det bäst att jag ingenting vet. Hans säkerhet är min högsta önskan. Vilken trofast hustru du är. Min uppfostran och mina ideal har verkligen burit frukt. Och så har du fått en sån make. Är det inte min mor som har lärt mig att värdet av en hustrus kyskhet är oberoende av hennes mans karaktär? Visserligen, men det finns gränser. Om min makes utsvävningar har överskridit de gränserna så måste mina förpliktelser som hustru också överskrida dem. När jag ser med vilket tålamod du uthärdar alla bekymmer så känns det som mitt hjärta ville brista. Din salig far var ändå hederspresident vid skattedomstolen. Vi levde alltid ett hedervärt liv som inte lämnade utrymme för onda tungor. Vad är det då för förbannelse som har hopat sådana olyckor över vår älskade dotter? Lycka och olycka. Nämn inte det ordet, jag avskyr det. Det är alltid jag som har fått rätta mig efter dig. Dina önskemål har varit min lag. När du har velat rädda din make så har jag ödmjukat mig, bönfallit utomstående om hjälp. Men då, när du nu har kommit så här oväntat så tänker jag ta tillfället i akt och säga min mening. Jag bryr mig inte om hur det går med våra förbindelser med kungahuset, men du måste skilja dig från Alfons. Gud tillåter inte skilsmässa. Flytta åtminstone ifrån honom. Formaliteterna spelar mindre roll, bara du klipper av alla band. Att Gud inte tillåter skilsmässan som form, det innebär bara att han vill att du ska råda bot på din olycka med en separation. Utan att förbindelsen med kungahuset avbryts. Nej, mor. Jag har ingen tanke på att överge Alfons. Varför inte, René? Varför är du så styvsint? Är det bara förstockelse eller handlar det om etikett, god ton? Jag vägrar tro att det skulle vara kärlek. Jag vet inte om kärlek är rätta ordet. Under långa och sömnlösa nätter på Lacoste har jag om och om igen tänkt igenom allt som har hänt sedan vi gifte oss. Allt har klarnat. Detaljer och fragment som legat splittrade i mitt minne har plötsligt fallit på plats och sammanfogats till ett halsband. Ett halsband av rubiner, av ädelstenar, röda som blod. Jag minns till exempel när Alfons under vår bröllopsresa lät stanna vagnen på en liljeäng. Han ville berusa blommorna och lät tömma ett fat rödvin över de vita kalkarna. Sedan såg han hänryckt hur det röda vinet droppade från blombladen. Eller en annan gång när vi kom hem efter en jakttur i närheten av Lacoste och han med blotta händerna tog ut hjärtat ur det blodfläckade bröstet på en vit hare. Då smålog han belåtet och sa att alla kärleksfulla hjärtan ser likadana ut. Vad jag varje gång hade tagit för en stundens ingivelse infogades nu i ett sammanhang och fick sin egen innebörd. Jag drabbades av en känsla bortom all logik.
Om alla rubiner som virvlat runt i mitt minne med ens hade förenats till ett halsband, så var det min plikt att ta vara på det halsbandet och göra det till mitt eget. Det är ju inte du, utan Alphonse som har förlorat de där rubinerna. Men nu har han anförtrott det mot mig. Din högfärd och din inbilskhet kommer att störta dig i fördärvet. Hur jag än uttrycker mig tror jag inte att ni kan förstå. Ska jag försöka igen? Nu vet jag vad som är sanning. Och min trofasthet grundar sig på den sanningen. Förstår ni vad det är Alphonse hustru försöker säga? Sanningen är ingenting annat än gisslet på stillerna. Ingenting annat än skam och vanära. Ni fäster er bara vid fakta. Det gör ju alla människor. Det är lätt att avfärda min make som ett vidunder när man själv är en normal människa som ingen pekar finger åt. Men Alphonse är faktiskt ett vidunder. Om min make är ett vidunder kan jag själv knappast vara frisk och sund. Och ingen kan lita på mig. René, du menar väl Och inte... det finns ingen anledning till oro. Jag märker att ni ger era fantasier lika fria tyglar som Madame de Saint-Fond. Alphonse är som musik med ett enda tema. Och jag har svurit att förbli den musiken trogen. Ibland låter temat som ömhet. Ibland dånar det av blod och gisselslag. Alphonse har aldrig låtit mig höra de gisselslagen. Om hans hänsyn är ett uttryck för respekt eller förakt vet jag inte. Du har blivit bedragen, och det har jag med. Ingen kvinna har någonsin blivit bedragen av en man. Men om han vore en normal man... Alphonse är en man. Visserligen kunde jag när vi gifte oss inte drömma om att han var en sådan man. Men ändå tycker jag att jag alltid har känt honom. Kanske är det skuggorna jag har älskat. Skuggorna som har skymtat bakom hans klara panna och hans lysande blick. Vad är det för skillnad mellan att älska rosen och att älska rosens doft? En sån dum fråga. Rosen har tack och lov den doft som passar en ros. Jag ber er, rädda Alphonse. Blir han benådad ska jag göra mitt yttersta för att beveka hans hjärta. Mildra det rasande i hans väsen. Se till att han aldrig mer blir föremål för onda tungor. Gammalt skvaller ska tystas av goda gärningar. Den här gången, det försäkrar jag. Du är alldeles uttröttad. Sedan du vilat en stund så kommer du att känna dig lugnare. Hittar säkert på en utväg. Jag följer dig till ditt rum. Varför vill mademoiselle inte träffa sin syster? Om vi träffades skulle det kunna bli en obehaglig ordväxling. Jag kommer tillbaka till Paris för att träffa min mor och min syster är redan här. Vilken otur. Jag tycker inte om den där blicken i hennes ögon. Hon skrämmer mig faktiskt. Men hur kan mademoiselle säga så? Om sin egen syster? Du kan gå nu, Charlotte. Jag väntar min mor här. Ann, vilken överraskning. Det var länge sedan sist. Och en sån dag. Att ha båda sina döttrar hemma på samma gång. Jag fick just höra av Charlotte. Var är René? På sitt rum och vilar. Hon har gått igenom så mycket. Men du själv, hur var resan? Vart reste du? Till Italien. Vilken del av Italien? Jag var mestadels i Venedig. Då har du verkligen rest långt. Jag ville undvika att bli sedd. Vad hade du för orsak? En oskyldig ung dam av familjen Montreuil?
Det var min medresenär som ville hålla sig undan. Din medresenär, menar du din väninna? Nej, min svåger. Din svåger? Alfons. Vad är det du säger? Du menar väl inte att du reste tillsammans med Alfons? Jo, vi var tillsammans hela tiden. Hur kunde du? Jag blev bjuden till Lacoste. Redan första natten kom Alfons till mitt sovrum. Han frågade inte efter om jag ville eller ej. Några dagar senare blev han efterspanad och då bad han mig fly tillsammans med honom. Så fasansfullt. Han är en ond ande i människan. Arma René. En sak måste du lova. Det här stannar mellan dig och mig. Du får på inga villkor säga något till René. Det skulle ta livet av henne. Min syster vet redan allt. Vad menar du? Vad är det hon vet? Vad som hände mellan mig och Alfons på Lacoste. Hur kunde René? Hon vet att vi reste till Italien och vet också var Alfons gömmer sig. Vet du det? Menar du att hon vet? Var gömmer sig Alfons nu? Det vet du väl också? Visst vet jag det. Var? I Chambéry, kungariket Sardinien. Han gömmer sig i en bondgård strax utanför staden. I Sardinien, säger du? I Chambéry. Charlotte? Charlotte! Jag ska ofördröjligen skriva 3 brev och du ska snarast gå med dem till deras adressater. Ja, madame. Stanna här. Hur var sommaren i Venedig, mademoiselle? Underbar. Livsfara, kärlek, död. Grumliga kanaler. Och torget utanför kyrkan som man inte kunde gå över när vattnet steg och det blev översvämmat. En gång i livet skulle jag också vilja resa till ett sånt ställe. Varje natt ljudet av en duell. Fläckar av blod på de små broarna i morgondimman. Och så duvorna. Hela himlen full av duvor. När ingenting stör, de spatserade i högdraget omkring på Piazza di San Marco. Men när de blir skrämda flyger alla upp på en gång med smattrande vingslag. Klockklangen, kyrkklockorna som hördes över det stillastående vattnet. Och alla broarna, lika oräkneliga som duvorna. Och månen. Ja, mademoiselle måste ha njutit av gondolerna. Gondoljärernas sång. Gondolerna och gondoljärernas sånger. Ja, det är väl vad Venedig innebär för andra. Charlotte. Ja, madame. Det ena brevet är till grevinnan de Saint-Fond, det andra till baronessan de Simian. Om de är ute så se till den som tar emot att det är brev där jag tar tillbaka något jag bad damen om tidigare idag. Har du förstått? Jag förstår, madame. Det tredje brevet är en petition till hans majestät konungen. Det ska jag personligen lämna upp på slottet. Ann, Jag har goda nyheter. vad gäller det så plötsligt? Du får det. Om du kan ta det.
Retas inte, Ann. Titta, här är den. Så barnslig du är. Utslag från överdomstolen i Provence. Den anklagade Donatien Alphonse François de Sade tilldelas en varning för det av honom begångna brotten sodomi och sedlighetssårande handling och ålägges sagde marquis att erlägga böter om 50 louisd'orer samt förbjudes att under nästföljande 3 år uppehålla sig i Marseille. Sedan böterna inbetalats ska markisens namn strykas ur straffregistret. Var det inte goda nyheter kanske? Det är som en dröm. Snarare som att vakna ur en mardröm. Det här innebär ju att Alphonse är fri. Och jag med. Efter 6 långa år. Kommer du ihåg den där höstdagen för 6 år sedan då vi gemensamt smidde planer för att rädda Alphonse? Du hade visst kommit tillbaka från en resa till Italien som du gjorde för att trösta Alphonse. För att trösta Alphonse. Det är inte dags att sluta med sådana omskrivningar. Allt sammans tillhör ju det förflutna. Visst är det förflutet. Borta. Under 6 års tid bultade jag på en port av sten. Mina naglar slets av. Mina knutna händer täcktes med blod. Ändå översteg det mina krafter att få upp den porten. Du gjorde vad du kunde. Men min förmåga räckte inte till. Om det var vår mors styrka som fick den där porten att slå igen, så är det också hennes styrka som helt oväntat har fått den att öppna sig. Så nu råder frid och försoning mellan mor och döttrar. Och mellan döttrarna. Du har ju blivit vuxen. Och jag har blivit gammal. Nej, René. Ditt glädjestrålande ansikte är yngre och vackrare än för 6 år sedan. Vad tror du lycka är för mig? I världens ögon är jag den olyckligaste av olyckliga. Vet du, Ann, i vintras var det sådan brist på ved på Lacoste att jag inte hade annat att göra än att krypa ner i sängen för att få lite värme. Det gjorde å andra sidan att jag aldrig har känt en sådan glädje över våren. När gräset blev grönt omkring slottet och det varma solskenet silade ner på de iskalla golven genom de runda fönstren högt där uppe som väldiga glänsande mässingstrumpeter. Då vaknade hoppet att Alphonse snart skulle återfå sin frihet. I det ögonblicket var det som om Alphonse utsvävningar och min egen nöd hade flutit samman. Förstår du mig, Ann? Under de 6 år som förflutit har min olycka äntligen kommit i jämn bredd med Alphonse besatthet. Åtminstone förefaller det mig så. Jag har känt hans fruktansvärda ensamhet i fängelset lika starkt som om jag själv hade upplevt den. Jag har insett att vilka depraverade handlingar han än har utfört så har han alltid eftersträvat det ouppnåeliga. Därför har Alphonse aldrig älskat någon. Inte ens dig. Inte min syster heller. Det kanske är den främsta anledningen till att du och jag har kunnat bli vänner igen. Och lyckan du talade om. Hur ska jag beskriva lyckan? Den är som ett handarbete som gör en stel i nacken. Som ett slags sömnad. Stygn för stygn sömmar brodösen in ensamhet, leda, ängslan, svårmod, skräckslagna nätter och förfärande soluppgångar. Och andas ut då hon är färdig med ett litet tapetseri med banala rosor.
En kvinnas händer och en kvinnas tålamod kan till och med omvandla helvetets marter till rosor. Är det inte underbart, René? Jag gratulerar. Jag har min mor att tacka för allt. Var inte så överdrivet tacksam. Så vitt jag förstår har du hyst stor bitterhet mot din mor. Att ni säger så får mig att rodna. Alfons har säkert redan kommit hem till Lacoste. Därför måste jag genast göra mig i ordning att resa. Inte behöver du ha så bråttom. René? Vid ett tillfälle som det här kan du gott låta Alfons vänta. Idag tycker jag vi ska vara tillsammans. Alla tre. Mor och döttrar som förr i världen. Och berätta för varandra om de tråkigheter vi har gått igenom. Vi kan till och med tala om den gången för 5 år sedan. Då Alfons lyckades rymma ur fängelset med din hjälp, René. Och ändå kan jag inte sluta hata Alfons. För att han farit så skamlöst fram med mina döttrar. Han har aldrig behandlat mig skamlöst. Inte mig heller. Vad ni säger är löjligt, obegripligt. Hans lusta flammar upp som ett helgerån. Som då en häst blir upphetsad av att trampa sönder de klara frostkristallerna i fruset gräs. Det är därför han alltid följer ett bestämt mönster. Låter morgonkylans dyiga vatten kristalliseras till spröd sakral is som han sedan kan trampa sönder. Gatslinkor och tiggerskor förvandlas för ett kort ögonblick till helgon så att han kan piska dem. I nästa ögonblick trasas drömmen sönder. Då gör han sig av med slinkorna och tiggerskorna. Därför har han ingen att ge den honung av ömhet han samlat inom sig efter ögonblicken av hänryckning. Då återvänder han till mig och låter all sin kärlek flöda över mig. Under den bländande sommarsolen samlar han mödosamt ömhetens honung och skänker den till mig som väntar i den mörka, svala kupan. Du slutar alltid med att smycka Alfons med din förståelse, din poesi. Själv har jag aldrig haft en tanke på att förstå honom. När han var tillsammans med mig kunde han ge sig hän. Han älskar mig som en man älskar. Jag gav honom en kvinnas gensvar. Eftersom du tillåter dig att vara så öppenhjärtig har jag något att tillfoga. Jag använder dig som redskap. Ibland ville Alfons uppträda som en normal man. Det kunde han inte med mig, eftersom jag visste att han inte var en normal man. Därför valde jag dig. Du kan inte minnas mitt Venedig. Det är synd om dig. Du minns inte månen som röd som blod steg upp ur en dimomhöljd kanal. Eller en obäddad säng vid fönstret. En säng som påminde om tång som sköljs upp på den vita sandstranden. Mättad av havets fukt och doft. De blodfläckade hågkomster som skymtade i hans ögon var källan till vår gränslösa ömhet. Vilket vidrigt samtalsämne! Grevinnan de Saint-Fond är här. Hon säger att hon var ute på en promenad och ville titta in som hastigast. Yes. Nåja, hon är ju insatt i det mesta, så ber jag stiga in. Ja, madame. Jag tog mig friheten att tränga mig på. Det har ni väl ingenting emot eftersom jag i alla fall inte kommer inflygande genom fönstret på ett kvaskaft. Vad önskar grevinnan? Jag har kommit hit för att jag har någonting att berätta. Grevinnan har någonting att berätta. Igår kväll gjorde jag något i samma stil som Madame de Montespan på Solkungens tid. Ni menar att ni umgicks på tu man hand med monarken? Men det sägs ju att vår nuvarande kung... Jag ska berätta allt i tur och ordning. Jag behöver en god lyssnerska som ni. Inte en lättskrämd varelse som Madame de Simian. Jag behöver en person med mod och sinnesnärvaro.
som i alla sammanhang försvarar dygden. Jag tackar för komplimangen. När människan känner ett behov av allt mer kryddade njutningar drar hon sig till minnes hur hon som barn njöt av att bli straffad. Och hon börjar känna sig besviken över att ingen straffar henne längre. Då ägnar hon sig entusiastiskt åt att håna den osynlige mästaren, utmana honom, väcka hans vrede. Men gudomligheten är en lat hund. Medan den ligger utsträckt i solen och slöar kan man till och med dra den i svansen utan att den öppnar ögonen och morrar. Förstår jag er rätt så vill ni antyda att Gud är en lat hund? Ja, visst, och en utlevad hund dessutom. Jag har felbedömt Marquis de Sade. När jag uppfattade denne tukt och mästare. Denne profoss med sitt gissel. Denne flåbuse som en Guds utvalde. Nu inser jag fel jag har tagit. Markisen är bara en simpel kumpan. Han och jag är medlemmar av samma kotteri. I kretsen omkring den late hunden som ligger där och dåsar är både gisslan och de som gisslas. Både tukt och mästaren och de som tuktas. Ingenting annat än patetiska bråkmakare. Alla av samma kynne. Den ene utmanar hunden genom att hudflänga. Den andra genom att bli hudflängd. Den ene genom att utgjuta blod. Den andra genom att låta blodet flyta. Och ändå bryr sig inte hunden om att vakna. Marquis de Sade och jag är sammansvurna. Och hur har ni upptäckt det? Jag har inte upptäckt det, jag har känt det. Och när hände det? Nej, jag tjänstgjorde som bord. Som bord? Det är väl ingenting som hindrar att en människa tjänstgör som bord. För att gå rakt på sak klädde sig av naken. Som min kropp kunde nyttjas som altarbord vid en mässa. Jag vältes på rygg. På en svart svepning. Mellan mina bröst placerade man ett litet silverkrucifix. Den nattvardskalk av silver som sattes mellan mina lår kändes precis lika kylig som en nattkärl av sävreporslin. Men ingenting av allt detta kom jag själv av glädje över själva hädelsen. Tidpunkten för firandet av mässan närmade sig och jag fick hålla tända ljus i händerna. Lågorna var långt borta och även det kokande vaxet urskilde jag liksom på avstånd. På solkungens tid, när man offrat ett spädbarn när man firade en svart mässa. Sen dess har de svarta mässorna degenererat och i mitt fall ersattes barnet av ett lamm. Officianten åkallade Jesus Kristus och plötsligt övergick lammets ängsliga brekande vid mitt huvud i skri. I samma ögonblick flödade djurets blod över mina bröst, över min mage och ner i den heliga kalken mellan mina lår. Dittills hade jag funnit det hela halvt komiskt, halvt excentriskt. Men i det ögonblicket flammade en glädje upp i mitt likgiltiga hjärta. Medan det heta vaxet droppade på mina utbredda armar som bildade ett lastbarhetens kors förstod jag att elden i mina händer motsvarade korsfästelsens spikar. Det berättar jag inte av fåfäng eller självbelåtenhet. Vad jag vill att ni ska förstå är att jag har gjort Alfons hänryckning till min. Alfons vill se. Jag vill bli sedd. Våra erfarenheter är olika. Men när lammets blod strömmade som regn över min nakna kropp insåg jag vem Alfons verkligen var. Och vem är han? Alfons är jag. Han är jag. Han är det blodfläckade bordet av mänskligt kött. Ett skälvande foster med blinda ögon och inkrökta lemmar.
Ett Guds missfall. Ja, jag insåg att Marquis de Sade är Guds fördrivna foster som bara kan bli sig själv när han undflyr sig själv. Att de som omgav Alfons, kvinnorna han pinade och kvinnorna som pinade honom, också var Alfons. Den man ni kallar Alfons är bara en skugga. Förstår jag rätt? Så menar ni att Alfons är utan skuld? Ja, så heter det förmodligen med ert språkbruk. Det innebär tydligen att Madame de Saint-Fond och de egenrättfärdiga medlemmarna av Högsta domstolen har kommit till samma slutsats. Gläd er, madame. Tack vare min mor är Alfons äntligen fri. Läs själv. Det var underligt. Vad står det för datum? Datum? Ja, när är det nya domslutet utfärdat? Det har jag inte tänkt på. Var står datumet? Det är skrivet med så liten stil så det var inte så konstigt att jag inte lade märke till det. 14 juli 1778. 14 juli? Idag är det den 1 september. Domslutet avkunnades för 1,5 månad sedan. Jag har varit i Paris hela sommaren utan att få reda på. Ann, vad betyder det här? Varför får jag inte veta någonting förrän nu? Varför har min mor gjort så här? Varför har ni förtigit så glada nyheter i 1,5 månad? Alfons måste ha väntat på mig. Och ändå har jag inte hört ett ord ifrån honom på hela tiden. Jag reser genast hem till Lacoste. Han känner ingenting till. Marquis de Sade sitter i säkert förvar igen i ett annat fängelse. Det kan inte vara sant. Alfons är ju frigiven. Mor, säg att det inte är sant. Grevinnan behagar skämta. Madame de Montreuil, det här är den dag då ni kommer att få ångra att en otadlig dam som ni inleder med en kvinna som jag. För 6 år sedan försökte ni utnyttja mig. Strax efteråt ändrade ni ner och avböjde min medverkan. Jag kan förlåta att ni vill utnyttja mig, men inte att ni avböjde min hjälp. Som jag den gången förvägrades att utföra en dygdig handling känner jag mig nu nödsakad att än en gång spela en roll som strider mot min natur. Jag befinner mig i den ovanliga situationen att röja det sanna förhållandet. Säg vad ni vet. Alfons har gått rakt i er mors fälla. Den förnyade prövning vid överdomstolen var bara ett medel att snärja honom på nytt. Nej. Ni vet väl att mina upplysningar alltid är korrekta? Först igår fick jag själv i detalj reda på hur det hela gick till. Förra hösten anhöll Madame de Montreuil om en häktningsorder hos hans majestät. Så snart Alfons blivit frigiven genom domstolens beslut av den 14 juli omringades han av konungens vaktstyrka och fördes tillbaka till slottet i Vincennes. Men den här gången förflyttades han till en isoleringscell som var oändligt mycket mörkare, kallare, fuktigare än den förra. Ja, på vägen dit lyckades han ju visserligen rymma. Men ni behöver inte oroa er, Madame de Montreuil. Er svärson sitter i säkert förvar i en fängelsehåla som skyddas med dubbla järndörrar och där till och med takfönstret är försett med galler. Ja. Den här gången kan ni vara säker på att han inte kom ut så lätt. Madame de Saint-Fond. Ni nämnde visst att ni tittade in som hastigast och ni var ute på en promenad. Ja, visst. Jag skulle gärna slå följe med er på den fortsatta promenaden. Så gärna. Jag är verkligen lyckligt lottad som får sällskap med ett så älskligt verktyg. Först var ni er systers redskap. Och nu er mors. Nästa gång kan det väl bli mitt redskap. Varsågod. Använd mig som bord eller byrå eller vad som helst.
Ni är verkligen en klok ung dam. Ni har ett par hopfällbara vingar som tillåter er att fly från varje besvärlig situation. Och de vingarna är utan tvivel era egna. Då så, madame. Charlotte, se noga på mitt ansikte. Jag tror inte att jag kommer att besöka det här huset mer. Eftersom du antagligen bara kommer att få se oförvitliga människors ansikten under resten av ditt liv. Gör du klokt i att lägga på minnet hur en lastbar kvinna ser ut. Det är bara en sak jag undrar över. Varför har ni på ett så avskyvärt sätt fört mig bakom ljuset? Har vi inte gjort oss skyldiga till hemlighetsmakeri båda två? Under de 6 år som gått så har vi intagit motsatta ståndpunkter. Jag har till varje pris velat hålla Alfons fängslad. Och du har varit lika fast besluten att få dem fri. Vi har hela tiden försökt korsa varandras planer. René, jag har blivit gammal och trött och sorgsen. Jag vill inte längre strida med min dotter. Det är i alla fall sant att Alfons har kastats i en fängelsehåla. Det var ingen... Och att det var ni som såg till att det blev så. Jag är ju inte kungen. Det var illa gjort. Jag tyckte det tarvades en viss brutalitet för att få dig att vakna. Jag tänkte att du äntligen skulle slå upp ögonen och en gång för alla bryta med Alfons. Det kan jag inte. Varför inte, René? Hur länge ska du egentligen betrakta det där vidundret som din make? Har han någonsin varit dig trogen? Ja, visst. När han sitter ensam i sin cell då klagar han och jämrar i sina brev. Då strör han sliskiga kärleksord omkring sig. Då lovar han att vara dig trogen i 1000 år. Men det är någonting som bara förekommer i hans brev. Skilj dig från honom. Det är din enda möjlighet att finna lycka. Min lycka. Bryt med honom. Det kan jag inte. Du menar alltså att det är av kärlek som du inte kan skiljas från honom? Det är ofattbart. Tänk efter, René. Din man är oss emellan sagt ingen människa. Är han inte människa så är han i alla fall min man. Jag tänker följa honom så länge som möjligt. Om ni försöker framtvinga en separation så var det nog ett missgrepp att sätta honom i fängelse. Jag kommer att skriva brev på brev till honom och utnyttja varje tillfälle till att besöka honom. Så länge han sitter i fängelse är jag den enda människan i världen han har att hålla sig till. Ett missgrepp, säger du. När jag hör dig tala så får jag ett bestämt intryck av att även du innerst inne vill ha Alfons som en fågel i bur. När han är ensam berövad sin frihet bara har dig att lita till. Då behöver du inte känna någon svartsjuka. Då är det hans tur att vara svartsjuk. Skrev han inte ett fruktansvärt brev till dig en gång när han inbillade sig att du hade varit honom otrogen? Medge att du och jag har samma intresse av att hålla honom inspärrad. Det är inte sant. Du vill få honom frigiven. Du tänker inte lämna honom. Fast du vet att han kommer att vålla dig lidande. Tycker du så mycket om att fara illa? Något värre lidande än det jag upplever just nu finns inte. Men om han blir försatt på fri fot, kommer du att bli glad då? Bli lycklig? Jag kan inte drömma om en större lycka. Vadå för lycka? Förlåt. Vad för sorts lycka? Lyckan att min man överger mig natt efter natt. Lyckan att en vinterkväll ligga ihopkrupen och skakande av köld i sängen på Lacoste och se framför mig hur Alfons i samma ögonblick i ett varmt rum någonstans håller en eldbrand mot en bunden kvinnas nakna rygg.
Lyckan att veta att den ena blodiga skandalen efter den andra breder ut sig, som det scharlakansröda släpet i en kröningsmantel. Lyckan att som slottsherrens hustru få gå genom byn med nedslagna ögon. Fattigdomens lycka. Vanärans lycka. Det är den lycka jag blir beskärd om jag får Alfons frigiven. Ljuger! Du har fortfarande hemligheter för mig, det vet jag. Vad tror du att min utsände kunskapare såg genom fönstret på Chateau de Lacoste vid jultiden för 4 år sedan? I jultiden för 4 år sedan? Det har du förstås redan glömt. Det händer väl så ofta att du inte kan skilja den ena gången från den andra. För 4 år sedan? Det var när Alfons med min hjälp hade lyckats fly från fängelset och i hemlighet kommit hem till Lacoste. Det var en sträng vinter. Den provensalska mistralen blåste ihållande. Och jag var tvungen att pantsätta släktsilvret för att få pengar till ved. Det var knappast någon jul alls. Vad ni höll på med var åtminstone inget julfirande. Trots er fattigdom så hade ni råd att i Lyon städsla 5 flickor i 15-16 års åldern som så kallade pigor. Och en ung man som så kallad sekreterare. Hur som helst. Min kunskapare gömde sig på en balkong, betraktade genom fönstret ert underliga sätt att fira jul. Med tanke på att du hade pantsatt ditt silver för att få ved, så var det ju inte så undligt att eldskenet från den öppna spisen färgade till och med de avlövade trädstammarna. Mor, säg inte mer! Avbryt mig inte. Alfons bar en slängkappa av svart sammet, men under den så skymtade man hans nakna, vita bröst. De 5 flickorna och den unge mannen sprang nakna en hit för att undkomma hans piska. Tiggde om nåd. Du hängde under en takbjälke med fastbundna händer, naken även du. Du var halvt medvetslös av smärta och droppar av blod glänste i eldskenet. Markisen hotade den unge mannen med piskan, så åt honom att 2 markisinnan slicka av en. Som ynglingen var kort i växten ställde han sig på en stol. Grepp tag i din hängande kropp och så slickade han dig. Ah! Och det var inte bara blod han slickade. René! Det gör detsamma. Det är ingen idé att jag får dig att visa din ära. Ditt ansikte är så blekt att det säger allt som behöver sägas. Det där var enda gången och jag var tvingad. Om din man säger åt dig att bli en hund, blir du en hund då? Om man säger åt dig att bli en mask, blir du en mask? Var är din kvinnliga stolthet? Det var inte till detta jag fostrade min dotter. Du har blivit förgiftad av din mans frivillighet. På skammens och vanärans botten finns ingen medkänsla. Ni har ingen aning om vilka steg en kvinna som har beslutat att leva i trohet är beredd att ta. Trohet? Ja! Då trampar hon både på samhällets lagar och på sitt eget rykte. Varenda kvinna som har fallit för en skurk säger samma sak. Alfons är ingen skurk. Han är en tröskel mellan mig och det orimliga. Mellan mig och Gud. Du med dina förskönande omskrivningar. Det är ju för att Alfons bara kan beskrivas med liknelser. Han är en duva, inget lejon. Han är en vit blomma, ingen giftig växt. Vid jultiden för 4 år sedan insåg jag att det inte räckte med att förstå, beskydda och stödja. Jag måste göra någonting för att bli av med den högmodiga illusionen att jag var den ärbaraste av hustrur. Det högmod som går i spann med ärbarheten försvann den där fruktansvärda natten. Du menar att du blev hans medbrottsling? Ja. Jag blev medbrottsling till en duva, till en vit blomma. Det oregerliga vilddjur som kallas kvinna upptäckte att hon inte hade varit annat än rovgirig ärbarhet. Ni, min mor, är fortfarande ett sådant vilddjur. Aldrig har någon sagt något liknande till mig. Hädanefter tänker jag säga det om och om igen. Med era vassa tänder har ni slitit Alfons i stycken. Det är jag som har slitit i stycken av era vidundrets huggtänder. Han har ingenting som liknar huggtänder. Det enda han har är en kniv, ett gissel, ett rep, gammalmodiga tortyrredskap och mänskliga uppfinningar. Men ni har haft huggtänder från första början. Era vita bröst är huggtänder. Låren som inte har förlorat sin spänst och lyster trots er ålder är huggtänder. Ja, hela er gestalt är från fot till gässa klädd i ett pansar som glittrar av skenhelighetens taggar. Glöm inte att det är mina bröst som har fött och närt dig. Mina bröst är inte som era bröst. Inte stöpta i den skenhelighetens form som överensstämmer med konvenans och vedertagna sederegler. Min far tyckte säkert om era bröst.
eftersom ni båda älskade konvenansen högre än kärleken. Förbjuder dig att tala illa om din far. Min mor vårdade ljuva minnet av hur ni fogade er i samhällets krav även i sängen. Ni vill bevara tillfredsställelsen av att till och med viskningarna i sängkammaren uttryckte ömsesidig beundran för den vedertagna moralen. Ni båda var en färdiggjord nyckel och ett nyckelhål. När nyckeln sattes i låset öppnades alltid lyckans dörr. Åh, så vulgärt du Och uttrycker ni dig. talade om nycklar och nyckelhål som inte passade ihop och så skrattade ni. En sådan nyckel skulle jag verkligen inte vilja bli. En rostig nyckel. Eller ett nyckelhål som kvider av smärta vill man ju inte vara. Era bröst, er mage, era lår sög sig fast som bläckfiskar vid samhällets konventioner. Ni låg med konvenans, moral och banalitet och stönade av vällust. Det kallar jag ett vidundas beteende. Och 3 gånger om dagen gödde ni er med förakt gentemot dem som på minsta vis hade brutit mot etiketten. Precis som ni satte i er 3 närande måltider om dagen. Vred man om nyckeln och öppnade dörren så låg sängkammaren där, salongen där, badrummet där borta, köket åt det hållet. I de rummen strövade ni omkring som ni behagade och resonerade om heder, karaktär, namnfrejd. Inte ens i era vildaste drömmar föreställde ni er hur det skulle vara att låsa upp den förunderliga dörr som öppnar sig mot en himmel full av stjärnor. Vi försökte inte öppna dörren till helvetet heller. Avskyn för det man inte kan föreställa sig breder ut sig i världen. Den är ett slags hängmatta där folk njuter sin middagslummer. Men innan ni vet ordet av har ni fått bröst av mässing och mage av mässing. Den skiner när man putsar den. När ni och era gelikar ser en ros säger ni att den är vacker. Och när ni ser en orm säger ni att den är otäck. Ni vet inte att ormen och rosen är vänner och byter gestalt med varandra om natten. Att ormen rodnar och att rosen får glimmande fjäll. När ni ser ett rådjur säger ni att det är milt. När ni ser ett lejon att det är skräckinjagande. Ni anar inte hur blodet flödar när de älskar med varandra en ovädersnatt. Det är för att ni inte vet någonting om de nätter då helighet och skam omärkligt byter gestalt. Som ni och era gelikar vill utrota sådana nätter sedan ni har dragit löje över dem med era hjärnor av mässing. Du säger att det älskliga rådjuret, den fula paddan, det skräckinjagande lejonet och den listiga reven är en och samma varelse och smälter ihop under nätter och åskar. Ja, visst. Vad är det för märkvärdigt med det? Förr blev kvinnor brända på bål för sådana tankar. Du har inte gjort någonting annat än öppnat dörren till den där himlen full av stjärnor och snubblat ut genom den. Ni och era gelikar delar in alla människor i fack. Precis som ni lägger näsdukar och handskar i olika byrålådor. Eller säger att rådjur är älskliga och paddor är fula. Min mor ingår i lådan för oförvitlighet. Alfons i lådan för perversitet. Men plötsligt kan en jordbävning vända upp och ner på lådorna. Då hamnar min mor kanske i lådan för lastbarhet och Alfons bland de oförvitliga. Det gäller att se upp med jordbävningar och låsa lådorna. Om ni kunde se i er spegel hur motbjudande ni ser ut tror jag ni skulle få svårt att avgöra i vilken låda ni bör läggas. Förblindad av familjen de Sads namn gav ni er dotter åt Alfons. Men nu när huset hotas av eldsvåda gör ni allt för att köpa henne tillbaka. Jag har redan spenderat alla tillgängliga medel för att köpa henne tillbaka. Ni är lika nöjd med att köpa tillbaka er dotter som en glädjeflicka är nöjd med att lösa ut sin garderob hos pantlånaren.
Ni fantiserar om ett njutningsrikt och lyckligt liv. Utan att någonsin ha utforskat vad som finns vid världens ände täcker ni för era fönster med skära gardiner. Och sedan dör ni. Och det enda ni har att yvas över är att ni aldrig lät er såras av dem som ni såg ner på. Av alla tänkbara grunder till mänsklig stolthet kan det inte finnas en futtigare eller mer föraktlig. Du dör väl också en gång? Ja, men inte som ni. Naturligtvis inte. Jag tänker inte bli bränd på bål. Och jag tänker inte dö som en gentil hora med pengar undanlagda för ålderdomen. René! Jag skulle kunna slå dig. Ni får gärna slå mig. Men vad gör ni om jag kurar ihop mig av vällust över att bli slagen? Ditt ansikte när du säger så. Vad är det med mitt ansikte? Du har blivit så lik Alfons att jag blir rädd. Vad var det Madame de Saint-Fond sa? Alphonse är jag. Alphonse är jag. Alphonse är jag. René, Ja, har du tröttnat? nej. I 12 års tid har jag sett dig besöka Alfons i fängelset. Underligt nog har jag under hela denna tid aldrig sett dig uttråkad. Knappt har du kommit tillbaka från ett besök förrän du börjat förbereda nästa. Fundera på vad du ska ta med dig. Det är sant. Jag ville inte att min make skulle tycka att jag hade åldrats. Såg han mig 2-3 gånger i månaden så märkte han inte att jag hade blivit gammal. Men nu är allt sammans över. Vilken dag som helst kommer alla brottslingar och galningar att släppas ut. Den rättvisa jag i alla år har litat på sattes ur spel då nationalförsamlingen förklarade att samtliga kungliga häktningsorder var ogiltiga. Så den dagen har du slutat besöka Alfons. Det behövs inte längre. Jag har bara att vänta. Förr eller senare kommer han hem. Det är ju sant. Samtidigt har du förändrats. Jag har väl blivit gammal och trött jag med. Förresten, när hela samhället förändras så här häftigt så kan väl inte heller människorna undgå att förändras. Vad betyder det här? Charlotte kommer inte ens att ta emot mig i dörren. Håller hon på att sälla sig till den övriga pöbeln? Jag har kommit för att säga farväl. Eller snarare för att be min mor följa med. Vad menar du utan ringaste förvarning och säga farväl? Vart tänker du då resa? Till Venedig med min man. Venedig. Nej, syster. Det här har ingenting att göra med det Venedig du kommer ihåg. Min man har köpt ett palats och beslutat att vi ska flytta dit. Varför i all världen ska ni lämna ert vackra hem och er ställning vid hovet? Flytta utomlands? Min man är framsynt. Han säger att det redan är farligt att umgås vid hovet, att godta hovets narraktiga försök att bemästra krisen.
Mor känner väl till att greve de Mirabeau enträget har uppmanat kungen att gå i landsflykt, men att greven av Provence har satt sig emot det. Och min man anser också att det nu är rätta tidpunkten för kungen att lämna landet. Men kungen är ändå kvar. Ja, för i fråga om tvehågsenhet så är han den mest framstående monarken i Frankrikes historia. Så länge kungen är kvar tänker jag också stanna i Paris. Har min mor blivit en sån royalist? Ja, skämt åsido. För närvarande ser det lugnt ut på ytan, men vi har ingen aning om vad som kan inträffa. När världen ser ut som den gör så är det bäst att ta det lugnt. Se till både höger och vänster. Jag har nog en känsla av att jag kommer att kunna leva här i lugn och ro. Hur urskillningslöst pöbeln än beter sig så tror jag inte att de ger sig på en gammal gumma. I dessa dagar gör man klokast i att inte ta parti för någon utan bibehålla jämvikten. Fortsätter ni att tänka och tala så kan det gå för er som för grevinnan de Saint-Fond. Jämförelsen haltar. Tror du jag kan dö en lika ärorik död som Madame de Saint-Fond? Sägs att Madame de Saint-Fond var utled på Paris och reste till Marseille där hon natt efter natt klädde ut sig till glädjeflicka. Och sålde sig till sjömännen som hon antastade på gatorna. Dagarna tillbragte hon i sin luxuösa villa där hon smekte sina kinder med de pengar hon tjänat under natten. Hon lät en juvelerare besätta mynten med ädelstenar. När hon hade tillräckligt många för att låta sys en klänning av dem tänkte hon resa tillbaka till Paris och visa upp den. Hon hade behövt tjäna en förmögenhet för att sy en klänning som dolde tillräckligt mycket av den kroppen. Hon hade som bekant åldrats avsevärt. En kväll bröt ut ett upplopp. Eftersom hon stod där i ett mörkt gathörn i en sjökas förklädnad så drogs hon med av pöbeln och sjöng den där visan tillsammans med de andra. Jag vet vad du menar för visa, den där med omkvädet. Ram-ta-ta-tam-ta-ta-tam. Till lyktstolpen med aristokraterna. Till lyktstolpen med aristokraterna sjöng hon för full hals. Men de upproriska anfölls av vaktmanskapet och föll som dominobrickor. Och Madame de Saint-Fond blev ihjältrampad. Så blev det morgon och folkmassan hittade hennes kropp. Och placerade den på en avhakad fönsterlucka. Bar gråtande omkring den på gatorna och sörjde henne som en folkets gudinna, ett sublimt offer. Tillfällighetspoeter skrev visor om den patetiska skökan och alla människor sjöng dem. Ingen visste vem hon var. Nåväl, i morgonljuset såg grevinnan de Saint-Fonds lik ut som en slaktad höna. Hennes kropp fick samma färger som trikoloren. Det röda blodet, det vita hullet och så alla blånaderna. Men morgonsolen lyste obarmhärtigt rakt igenom det tjocka puderlagret och avslöjade hennes förvissnade hud. Folk blev bestörta när de upptäckte att den unga kvinna de bar på sina axlar förvandlades till en gammal kärring. Men det påverkade inte den heder hon bevisades. Berövad sina fjädrar och med de rynkiga låren blottade fortsatte hennes lik sitt triumftåg genom staden i riktning mot havet. Det var som ni vet upptakten till revolutionen. Och nu reser ni till Venedig, till Medelhavet, åldrandets och dödens hav. Så obehagligt uttrycker det. Vi reser dit för att få leva. Ja visst, du har ju alltid varit så upptagen av att leva. Men det är alltid andra människor som har hållit liv i dig. Och jag håller med dig om att det Venedig du nu reser till inte har mycket gemensamt med ditt Venedig från flydda dagar. Du räddade dig helt enkelt genom att inte hålla dig med några minnen. Så min syster tycker att jag borde hålla mig med minnen. Den dag då hågkomster kanske blir nödvändiga ska jag med nöje plocka fram och visa upp dem. Det är bara det att jag inte låter mig betungas av dem. Egentligen undrar jag om det inte är du som är utan minnen. I hela ditt liv ska du stå med ansiktet vänt mot en vit vägg.
Ser man noggrannare efter kan man upptäcka de mörka spåren av levrat blod och av regndroppar som liknar tårar. Men eljest är det bara en vit vägg. Det är sant. Jag har alltid vänt mitt ansikte mot det stillastående bottenslammet. Och mina minnen är insekter i bärnsten. Det är inte som dina skuggor som fladdrar över vattnet. Men en sak har du rätt i. Mina minnen har alltid varit en börda. En börda och en källa till svartsjuka. I mitt ansikte kan du utläsa 2 minnen och för dem hatar du mig. Det är 2 minnen du aldrig har ägt. Venedig och lyckan. Jag har aldrig önskat mig sådana minnen. Du vill ju inte erkänna ditt nederlag. När jag var mycket ung trodde jag att jag önskade mig samma hågkomster som du. Venedig och lyckan. Men det som stannade kvar i mitt minne, de insekter som fastnade i min bärnsten, var varken Venedig eller lyckan, utan någonting skrämmande. Något som inte går att uttrycka i ord. Något som jag varken önskade eller ens drömde om som ung. När man råkar ut för något som man tror att man minst av allt har önskat, så visar det sig oftast vara vad som innerst inne har varit ens högsta önskan. Det är bara sådant som förtjänar att bli ett minne. Bara sådant som kan inneslutas i bärnsten. Bara sådan är den kärna som kan mogna till minnets frukt och som man aldrig tröttnar på, hur många gånger man än smakar på den. Det där brevet. Vet ni, när jag läste det här brevet från Alphonse för 5-6 dagar sedan så blev jag verkligen rörd. När friheten äntligen närmar sig så förlåter han allt. Även det jag har gjort honom. Bland revolutionärerna finns det åtskilliga som man känner sedan fängelsetiden. Han säger ändå att om jag någon gång hamnar i svårigheter så ska han tala med sina vänner. Det är så att säga ombytta roller. Hagen och min mor inte litar på mig. De begär inte att ni ska bestämma er idag, men försök åtminstone fatta ett beslut till övermorgon om min man och jag reser. Tack. Jag ska inte glömma din vänlighet, men gamlingar måste ha god tid på sig att fundera. Så du får nog ge mig lite mer betänketid. Tills vidare får vi väl säga adjö. Farväl, mor. Farväl, syster. Farväl, Ann. Hälsa så hjärtligt till greven. Tack, det ska jag göra. Charlotte. Charlotte! Ja, madame. Det har så vitt jag vet inte varit något dödsfall i vår familj. Varför är du sorgklädd? Madame. Jag förstår. Du vill visa din trofasthet mot Madame de Saint-Fond, din förra arbetsgiverska. Jag respekterar den vackra tanken. Men varför är du plötsligt så trofast mot en dam som du en gång tyckte så illa om att du lämnade hennes hus? Madame. Det är inget svar. En kvinna i din ålder ska inte svara som en fjolla. Det är 9 månader sedan Bastiljen föll. Ju mer oordnade förhållandena blir, desto latare och fräckare blir du. Sedan pöbeln i Saint-Antoine tågade mot Versailles skrenar efter bröd så har du blivit direkt oförskämd. Du, som har varit i vårt hus i mer än 20 år. Fått smak för lyx genom att beskåda oss. Du som faktiskt har gnidit ihop lite pengar. Inte kan väl du sälja det till pöbeln som trängs och larmar på gatorna. Och även om du kunde det. Madame de Saint-Fond är lysande föredöme så skulle du också med din plötsligt påklistrade folklighet bli en hycklerska. Och du identifierar dig förstås med henne. Sörjer en prålande bedragerskas död. Ja, madame. Jag sörjer henne. I så fall må du gå och skruda i sorgdräkt. Eller vad du behagar. Tack, madame.
På tal om det, tyckte du om Madame de Saint-Fond? Ja, madame. Mer än du tycker om din nuvarande matmor? Ja, madame. Korsta! Såna svar fick man minsann inte före revolutionen. Folk har blivit allt mer oförblommerade. Madame de Montreuil. Du stortid. Är det inte baronessan de Simian? Vilket oväntat besök. Det var verkligen länge sedan. Och vad har fört baronessan hit? Jag har kommit på Renés inbjudan. Tack för att ni har gjort er besvär. Jag är så glad att du har fattat ditt beslut. Vad är det för beslut vi talar om? Jag har på eget bevåg bett Madame de Simian om en tjänst. Jag har beviljats inträde i baronessans kloster. Vad är det du säger? Ska du bli nunna? Ja, Vad är det för hjälp René har bett er om? De senaste månaderna har René besökt mig några gånger. Jag har lovat att vi ska ta hand om henne om hon en dag är fast besluten att gå i kloster. När du slutade besöka Alphonse, var det då du bestämde dig? det vore riktigare att säga att de planer jag har hyst i åratal har tagit fastare form. Just nu! När Alphonse äntligen ska bli fri! Varje gång jag besökte honom beslöt jag att nästa gång skulle bli den sista. Men när den gången kom gick min beslutsamhet om intet. Du är en liten fisk som har nappat på människofiskarens rev. Hur ofta du än har spottat ut kroken har du hela tiden i själ och hjärta vetat att du en dag skulle bli fångad. Du har längtat efter det ögonblick då du skulle ligga sprittande i det starka kvällsljuset från Guds öga och dina fjäll skulle glittra av den fåfängliga världens vatten. Åh, René. Guds otaliga ögon skickar oss tusentals spejare som med oändligt mycket större noggrannhet än den kungliga säkerhetsstyrkan ransakar våra själar och sedan med omätligt tålamod väntar tills det självmant fastnar i näten. Därefter tar det i sina händer de själar det så skickligt fångat och för dem till ett fängelse av ljus. Jag skäms för att säga det. Men det är först nu när jag har blivit gammal som jag har förstått åtminstone något av Guds vilja. Jag har alltid spelat rollen av en from kvinna. Min inbilska övertygelse om att jag själv förfogade över alla dygder gjorde mig trångsynt, jag blygs när jag tänker tillbaka på den tiden. Just det. En höstdag för 18 år sedan. Här, i det här rummet, hörde jag Madame de Saint-Fond berätta om Marquis de Sade. Sen dess har det gått 18 långa år. Jag minns att ni, Madame de Montreuil, brådstörtat kom in i rummet. Vackrare än någonsin, trots allt vad ni hade gått igenom. Och du, René, hade återvänt samma dag för att bo hos din mor. Du såg så ung och renhjärtad ut. Var liksom genomlyst av sorg. Det är som igår. Jag undrar om inte tiden som förvandlar oss på ett ögonblick har gått genom det här rummet med släpande kjortlar, fast våra öron inte uppfattat frasandet av siden. Baronessans synpunkter är säkert värdefulla. Men nu hoppas jag att René också vill lyssna till en mors ord.
För min del tycker jag att René ska uppfylla sina plikter i denna fåfängliga värld innan hon går i kloster. Finns ingen anledning att förhasta sig. Madame de Montreuil. Vill baronessan låta mig tala till punkt? Alphonse blir snart utsläppt ur fängelset. Tycker inte René att du bör leva tillsammans med honom tills döden skiljer er åt? Ja, men mor. Nu ska du höra på, René. I 18 års tid har jag tickt dig om att lämna honom. Men du har alltid sagt att det kommer du aldrig att göra. Hur kommer det sig att det nu är tvärtom? Jag försöker inte påverka dig längre. Vill du fortsätta att leva tillsammans med Alphonse har jag ingenting att invända. Vad är det då som får dig att vilja bli nunna? Nu ska du höra på, René. Ärligt talat anser jag fortfarande att Alphonse är en oförbätterlig skurk. Men nu är det ju brottslingar, galningar, fattiglappar som har herraväldet. Alphonse tillhör samtliga kategorier. Det är inte uteslutet att han kan bli familjens räddare. Så ni tänker utnyttja honom? Absolut! Och du ska hjälpa mig. I revolutionens födslovåndor så kan man mycket väl tänka sig att Alphonse skamlösa beteende väcker bifall. Att hans verksamhet är utdömd av samhället kan ses som ett bevis på hans integritet. Hade ni minsta heder i kroppen skulle ni inte utbe er hjälp av en människa som ni oavbrutet har förföljt. Skrev inte Alphonse i sitt brev att om jag någon gång hamnade i svårigheter så skulle han lägga ett gott ord för mig hos de nya makthavarna? Skrev han verkligen det? Alphonse! Det var vackert tänkt. Marquis de Sade har börjat älska sina fiender och förlåta dem. Den blodbesudlade natten är slut. Och det heliga gryningsljuset strömmar in i hans hjärta. René, du har sett det första skimret av det heliga ljuset hos Alphonse. Och nu vill du bli nunna för att steg för steg föra honom allt närmare ljusets källa. Snart kommer han att följa sin hustru och låta sig genomsköljas av det heliga ljuset. Men Madame de Simian, Ja, hur ska jag säga? Jag har en känsla av att det var en annan sorts ljus än det ni talar om. en annan sorts ljus. Det var som om det kom från en annan källa. Jag förstår inte vad du menar. Det finns bara en källa för det heliga ljuset. Det var som om ljuset hade brutits någonstans och kommit från ett annat håll. Ett annat håll. Jag vet inte. Men jag blev medveten om att det kom från ett annat håll när jag läste den här förfärliga romanen som Alphonse skrev i fängelset och som heter Justine. Det är en roman om två systrar. Den äldre heter Juliette och den yngre Justine. De blir plötsligt föräldralösa och kastas ut i världen. Men i motsats till andra romaner så handlar den här om hur den yngre systern som förtvivlat söker försvara sin dygd råkar ut för alla möjliga olyckor, medan den äldre systern som hänger sig åt lasten blomstrar och blir föremål för livets goda. Ändå blir det inte den äldre systern som drabbas av Guds vrede, utan Justine som slutar sina dagar i elände. Hon blir oavlåtligt förödmjukad och marterad. Hon får tårna avskurna, tänderna utdragna. Hon blir brännmärkt, hudflängd, rånad. När hon till slut är nära att bli avrättad återser hon sin syster Juliette och räddas. Men den glädje hon till slut får njuta av varar inte länge. Hon råkar ut för en olycka och omkommer. Alphonse slet dag och natt med den här romanen. Vad fick honom att göra det? Madame de Simian, tror ni inte att det är ett andligt förräderi att skriva en så vedervärdig berättelse? Otvivelaktigt är det ett andligt förräderi.
Att smutsa sitt eget sinne och att förgifta andras kan inte försvaras. Medan Alfons satt i sin fängelsecell och grubblade och skrev stängde han in mig i sin roman. Vi som var utanför spärrades också in i fängelset. När jag läste den här skriften insåg jag för första gången vad han höll på med i fängelset. Medan Bastiljen stormades utifrån rev han ner fängelsemurarna från insidan. Och han stannade i fängelset av fri vilja. Han ville skapa en lastens oförgängliga katedral. Istället för att begå onda gärningar ville han utveckla en ondskans kodex. Hellre än handlingar, principer. Hellre än nattlig vällust en enda natt som varar i evighet. Hellre än slavar under gisslet, ett gisslets herravälde. Besatt av att förgöra kom han istället att skapa något. Någonting oförklarligt som var medfött gav upphov till vattenklara former av ondska. Den värld vi lever i nu är en skapelse av Marquis de Sade. Det var hans hjärta och hans lekamen jag ville följa. Jag trodde att vi aldrig skulle skiljas. Plötsligt blev hans händer till järn och fällde mig till marken. Han har inte längre ett hjärta. Ett sinne som kan tänka ut och skriva någonting sådant är inget människosinne. Så han lyser där han står utanför mitt fängelse. Han är den friaste människan i världen. Han sträcker sina armar mot tidens ände, mot världens ände. Han staplar ont på ont och bestiger det ondas krön. Snart kommer han att vidröra evigheten. Alfons har byggt en baktrappa till frälsningen. Den baktrappan ska Gud rasera. Nej, Gud har kanske gett honom i uppdrag att bygga den. Jag tänker tillbringa återstoden av mitt liv med att oupphörligt ställa den frågan till Gud. Så då har du alltså fattat ditt beslut? Ja, jag har fattat mitt beslut. Även om Alfons vore på väg hit? Även om han skulle komma hem som den fria människa du har väntat på i 18 år? Det skulle inte ändra mitt beslut. Alfons har spunnit en tråd av ljus ur ondskan. Skapat något heligt ur allt det fördärv han samlat kring sig. Hans rustning glänser svagt av det ljus han sprider över världen. Pansarets reliefmönster, hamrat i en metall som är rostig av blod, föreställer inte blomstergirlander, utan gissel. Istället för sköld bär han ett brännjärn som återspeglar hudens rodnad hos de kvinnor han brännmärkt. Människors ångest, människors lidande, människors jämmer reser sig som himmelsträvande horn på hans silverhjälm, och han trycker ett svärd som är mättat av blod till sina läppar och svär den högtidliga eden. Hans ljusa hår inramar hans bleka ansikte som en gloria,
Och hans harnesk glänser som en silverspegel, immig av de döendes suckar. Hans händer vidrör människors huvuden. Och då fattar även den mest ringaktade, den mest övergivna mod och följer honom till slagfältet i det första gryningsljuset. Hans bröst sväller under silverrustningen när han ser den blodiga slaktningen. Banketten som gästas av miljoner lik. Det tystaste av gästabud. Hans vita häst, nedstänkt av blod, spänner bringan som stäven på ett fartyg och sträcker mot en morgonhimmel där blixtarna korsar varandra. I samma ögonblick rämnar himlen. En flodvåg av ljus störtar ner. Ett heligt ljus som gör alla betraktare blinda. Och Alphonse är måhända själva kärnan i det ljuset. Marquis de Sade står här utanför. Ska jag be honom stiga in? Ska jag be honom stiga in? Hur ser markisen ut, Charlotte? Han väntar utanför porten. Ska jag be honom stiga in? Jag frågar hur han ser ut. Han är så förändrad så jag knappast kände igen honom. Han bär en svart yllerock, men den är lappad på armbågarna. Skjortkragen är så lortig, säger han med förlåtelsesägande. Stod honom för en tiggare. Och så har han blivit så fet. Ansiktet är pussigt, likblekt. Och kläderna tränger och strama. Ja, han är så tjock så jag undrar om han kommer in genom dörren. Ögonen flackar som i skrämsel. Hakan darrar lite. Och när han mumlar någonting så ser man att han har bara några få gulnade tänder kvar. Men när han sa sitt namn, då var det med värdighet. Har du glömt mig, Charlotte? Och sen med tonvikt på varje stavelse. Jag är Donatien Alphonse François. Marquis de Sade. Säg åt honom att gå härifrån. Och säg så här. Markisinnan vill aldrig se honom mer.